Hej, tack så mycket. Vi har nu kommit fram till den tredje prisutdelningen där vi prisar årets nyföretagare i Västerbotten. Företagare som alla är förebilder och som entreprenörer för oss alla andra. Och vi ska idag dela ut priset till nyföretagarna i Lycksele, Dorotea, Malå och Sorsele. Och jag vill börja då med att dela ut priset till årets nyföretagare i Lycksele. Och jag kommer att läsa motiveringen först. Med mycket stort engagemang för lek, bus och skoj har årets nyföretagare på kort tid etablerat sig i Lycksele och kompletterar besöksnäringen i Lycksele på ett positivt sätt. En kompetent person med skinn på näsan, stor kärlek till sitt arbete och en verksamhet som präglas av omtanke och gemenskap. Efter en ganska tuff start så har den här personen skapat ett tillgängligt Nallebjörnens lekland, ett mycket uppskattat besöksmål och företag i Lycksele kommun. Årets nyföretagare i Lycksele är Lotta Westerlund och Nallebjörnens lekland AB. Vad är det bästa med att vara företagare? Ja, för mig är det väl att leka med barnen. Få vara med barnen. Det är hårt slit, men det är kul. Hur ser en dag ut? Jag städar mest. Det ska vara rent. Och ja. Jag känner igen det där med tre barn, att man städar ganska mycket och plockar mycket. Ja, vi kan ju få lite mer än tre barn. Och det är fullt race. De hittar på mycket bus. Ja, jättekul. Jag kan tänka mig det. Du ska få blommor och diplom och en jättestor applåd. Grattis. Tack. Och nästa då är årets nyföretagare i Dorotea. Och motiveringen lyder så här. Årets nyföretagare i Dorotea 2013 driver en butik i Dorotea där man säljer kläder och kosmetika samt erbjuder nagelvård. Årets nyföretagare har visat på stort mod då man har startat verksamhet inom en via e-handel hårt konkurrensutsatt bransch. Samtidigt uppvisar man ett affärsstrategiskt tänk då man byggt upp verksamheten på tre ben och man har redan vunnit de lokala kundernas accepterande. Det trevliga bemötandet och den goda servicekänslan som råder hos det här företaget ser till att locka kunderna inte bara en gång utan åter igen. Årets nyföretagare i Dorotea är Inas. Välkomnar Nina Holmlund, Karina Holmlund och Kristina Talberg upp på scenen. Ställer en fråga. Hur skiljer man sig ut i en sån bransch där ni jobbar som är hårt konkurrensutsatt både lokalt och även via internet? Vi är bred. Vi satsar på olika saker. Man måste göra det när man bor på så små ställen. Det går inte att koncentrera sig på en grej utan det blir flera små duttar. En liten galleria i gallerian liksom. Ja. Och kunderna när de kommer in då, om de kommer in och gör det ena så kanske det spelar mycket på den andra verksamheten. Precis. Hon har ju nagelsalong så att när de har gjort det vill de gärna ha en ny tröja eller smink. Ett jättestort grattis och ni ska få blommor och diplom här och en applåd. Sen har vi årets nyföretagare i Malå.
Den här personen äger och driver ett hotell och flyttade till Malå 2012 och bestämde sig för att köpa en anrik med lite sovande hotellverksamhet. Han har lyckats förvandla hotellet till ett attraktivt event- och logialternativ på väldigt kort tid och därmed uppvisar en stor entreprenöriell kompetens. Och vinnare är Arthur Prifty, Camping och Ski-event Malå. Kan du berätta lite mer om utmaningarna med att driva en sån verksamhet som du driver? Ja, det är väldigt tufft jobb, men eftersom jag inte är malåbo från början då, det är ganska exotiskt jobb med renar längs Storgatan och en skidbacke mitt i samhället. Skidevent, vad är det för ett slags skidevent du bedriver? Ja, det är ganska stort begrepp, så det är jätteolika event året runt nästan. Det är svårt att gå i detaljer nu. Du ska få blommor och diplom och en applåd av publiken. Stort grattis! Då har vi kommit fram till årets nyföretagare i Sorsele. Motiveringen lyder så här. Med införandet av en ny affärskultur baserad på en stor lyhördhet för kundernas önskemål och ett utmärkt värdskap har årets nyföretagare i Sorsele etablerat en välmående verksamhet inom hotell- och restaurangbranschen. Det gör den båda till goda förebilder och en viktig positiv kraft i kommunen. Janet och Dennis Thorn, Janet AB. Can you tell us something about your business? Yes, we moved from the UK to Sweden in Sorsele in 2012. We took over and established Bed and Breakfast. We started a company and it's been fantastic. We've met so many different people from so many walks of life and we have such a fantastic community. It's great. And how did you find Sorsele? Sorsele actually found us. We were trawling through the internet after we came back from holiday and came across a campsite that was for sale. And we came up, visited a couple of times, fell in love with Sorsele, and lo and behold, we moved just over 12 months ago. Fantastic. Congratulations, and you're going to have flowers and a diploma. Och då har vi prisat alla årets nyföretagare och vi tackar så mycket från Almis sida. Och då ska vi göra som vi gjorde igår. Vi måste arrangera först. Ni känner energin, ni har vunnit. Kom närma, här är ljuset. Kom. Och så står ni tätt ihop. Come and be close here. We need a good group photo. And stand on the line here so we can have the photo. And then applådera fram smilet. Woo!